Först slog jag själv en hörna som är lite lång. Som jag trodde blev lite skarv. Sen Niklas Persson tog en slung lyra in igen. Högt upp luften så såg jag. Den kom närmare och närmare. Jag tänkte jag dra på den. Så jag tog riktigt mål. Jag känner mig, känns helt underbart. Alltså, slår inte hemma med 1-0. Det är en bit på vägen, så vi kan ha en skönt. Vi kan kriga oss in på innan det här faktiskt. Mikael Hansson har ungefär samma lön som Inters skoputsare, men igår var han värd mest av dem alla.